Du är livrädd. Alla är alltid dödsdag, folk. Har du hälsat på? Eller är det så? Alltså, nu vet ni. Så nu behöver vi inte hamna. Det är nog lite oschysst. Han är ju... Han är ju kläder på sig. Teddy har kläder på sig. Och om Hanna ska klippa Teddy så kommer ju Teddy... Kommer ju Janne skratta på Teddy. Skratta på Teddy. Raka Janne också lite grann. Inte mycket, inte lika mycket. Men man behöver raka honom. Vad ser som att jag sätter på svart och vitt? Nej, men jag ska sätta på ljusare. Så jag ska skriva new family member. Då ska vi se hur väldigt du då. Hjälp.